Hur många regnbågsfrågor har du fått i de här tälten? En del. Det var förväntat. Vad tycker du om att du får de frågorna? Nej, men som jag säger, det är ju förväntat. Jag väljer ju att tala ut om det. Jag har valt att skriva en kolumn om det och då förstår man att det kommer komma följdfrågor och det kommer komma diskussioner. Och det är liksom, it goes with the territory kan man säga. Och det får man bära för att jag vill ju fortfarande lyfta dem och jag känner ju att det är väldigt viktigt för mig att göra det. Mm. Du säger en kolumn, den är ganska tung skulle jag säga som har varit journalist i snart 20 år. Athletic, vad var det som fick dig att ställa upp på det? Nej men det var ju liksom själva ämnet jag skulle skriva om, det var ju väldigt öppet, det visste vi inte när jag tackade ja till möjligheten. Så att först och främst så var det bara en häftig möjlighet tyckte jag och en rolig grej att göra liksom. Sen kändes det väldigt självklart för mig vad jag ville skriva om när EM drog igång och debatten drog igång. Så att den frågan kändes liksom okej, men det är det här jag vill fokusera på. Så att det kändes självklart, tyvärr. Men känner du någon gång att du tröttnar på att du så här, vi förväntar oss ofta att du ska uttala dig om de här frågorna eftersom du själv säger att det är en viktig fråga för dig. Kan du bara känna, nej nu orkar jag inte det här? Men givetvis har man väl så här bra och dåliga dagar, det har vi ju alla som personer. Men nej, jag känner att det är så pass viktigt för mig och jag känner att det är så pass viktigt för många av mina följare och många som följer mig. Så att än så länge i vart fall så känns det bra att jag känner ju verkligen att jag gör en faktisk skillnad. Kanske inte på någon makronivå än så länge, något politiskt beslut kanske jag inte påverkar, men på individnivå så hjälper jag många eller kanske hjälper att ändra vissas åsikter om saker och det räcker för mig. Kan jag hjälpa en eller två personer så har det liksom, så räcker det. Kan du känna det utifrån dina sociala medier liksom, att du får den responsen att kanske någon vågar komma ut eller att någon homofob ändrar åsikt eller? Ja, men känslan är att mycket av det som når mig handlar om det. Att, tack för det du gör, tack för hur mycket du har stöttat mig. Det betyder jättemycket att se dig och Pernille vara så naturliga och öppna med varandra och allt det där. Liksom. Så att känslan är verkligen att det gör en faktisk skillnad. För du har ju verkligen blivit en talesperson om man tänker från kyssbilden då, som vi pratade om i VM i Frankrike som jag upplever är det stora genomslaget. Vad var det? Du fick många tusentals följare över en natt liksom. Ja, men det var ju verkligen efter VM för 2 år sedan som det slog till liksom. Och sen har man ju bara, som jag pratat om tidigare, insett liksom att okej, jag har en plattform där jag kan göra skillnad. Innan har man väl haft lite så här mindervärde, att man har känt vem är jag och uttalar mig, vem kan jag hjälpa eller vem kommer lyssna på mig. Men efter det mästerskapet så kände jag att okej, jag har etablerat en plattform nu. Jag är en förebild, det är många som ser upp till mig, som lyssnar på mig. Då vill jag verkligen utnyttja den. Mm. Hur långt kommer Sverige gå i OS? Hur länge ska vi vara kvar? Vi är kvar hela tiden, men hur länge kommer ni vara kvar? Jag hoppas att du och jag är kvar så länge som möjligt då. Nej, men drömmen och målet är ju att nå så långt som det bara går och vara kvar under hela turneringens gång och sikta på medaljerna. Och den finaste medaljen är ju det man drömmer om nu när man går, innan man somnar varje kväll liksom. Så att det är det vi drömmer om och jag tycker också att det är fullt realistiskt att tänka så. Vi vet vad vi har för kvaliteter och vi vet att vi kan. Det senaste VMet visade ju det att vi var så nära på en VM-final liksom. Men vi vet också vilket hårt jobb det kommer krävas av att nå dit.